här, det här, vi kommer ha de nya Pato Pooh t-shirtarna som kommer komma ut. Ni vet vad det är. Bam. StahsHouse. Sveavägen 30. StahsHouse. StahsHouse. Put Pato Pooh, still in the Highwon studio. My boy, Mac. SC. Check it out. It's the Highwon. I used to feel it. MacBeats. I just came to listen to a couple of beats that Mac has done. This is not Mac's beat. Some Danish dudes. This is the mic booth. Jo, då kommer den in här och han tycker att det är kul när Marco kommer in. Hej, vem fan har du drickit den här skiten? Parfymig dude. Inte svett. Jag var kunnat de bara jäkert varandra i en buss åt andra sjuk. That's a character. Peace out, Dating Point, Pato Pooh.com.